Så där, då har jag den här figuren som visar grafen till funktionen y är lika med f av x. Och jag ska bestämma med hjälp av den här grafen då f av 4, alltså den här funktionens värde när x är lika med 4. Så att då går jag och tittar var jag har x-värdet 4, och det har jag ju här. Och så tittar jag var någonstans har min graf, var har jag min kurva. Går jag uppåt här och så ser jag att här har jag min kurva. Och så går jag ut och avläser värdet här då på y-axeln. Och då ser jag det att f av 4 är ungefär någonstans mellan 2 och 3 och ganska mitt emellan 2 och 3, alltså 2,5. Så jag skriver så här då att svar f av 4 är ungefär lika med 2,5.